Talman, kollegor, kommissionär. Vi kan inte säga att vi inte vet, att vi inte kan. Ansvaret för att rädda klimatet är vårt. Det går om vi vill. Jag är stolt över att EU bestämt sig för att vara världens mest ambitiösa miljöorganisation. Att Europa ska leda genom att agera. Utsläppen måste ner globalt. Ingenting skulle vara så effektivt som ett globalt pris på koldioxid. Förorenaren måste betala även utanför EU. Importerade utsläpp kan inte längre vara gratis. Det ska helt enkelt vara dyrt att släppa ut. Vi måste sluta sponsra koldioxidutsläpp. Alla subventioner till fossila bränslen måste bort. För varje dag som går då vi inte uppfyller klimatmålen blir läget allt mer akut. Elektrifiering, ny teknik, modern kärnkraft, stopp för fossila bränslen är det som behövs. Det går om vi vill.